Bestäm ekvationen för en linje som går igenom punkten 2 och 3 och är parallell med y är lika med 1,5x minus 6,5. Begreppet parallell har ni hört förut. Så det handlar om att de ska ha samma k-värde. Så om man har k redan, så man kan leta efter m värde. Så y är lika med kx plus m. Har du k, har du x, har du y, då hittar du m. Där är x, där är y. Den här är x, där är y. Ska vi titta. Så har vi 3 är lika med k är 1,5 därför att det är parallell. Multiplicerar med 2 plus m. Så har vi 3 plus m är lika med 3. Så det måste vara m är lika med 0. Alltså minus 3 där om ni vill se det. Så har vi den här funktionen som är parallell till den här funktionen. Är lika med 1,5x. Inget 0. Inget m. Det är 0. Det vill säga den här funktionen går igenom origo men parallell på den här linjen då. Hur skriver man det? Riktiga matematiker skulle skriva så här. Y är lika med 1,5 x minus 6,5 är parallell. Så skriver man så här som en parallell. Då. Y är lika med 1,5 x. Så skriver man.